Är det något nytt jag bör veta? Inga nya barn, inga nygifta? Nej, vi är inte fler än vi brukar. Och Ragnar? Ingenting. Däremot har jag anställt en ung man från Stockholm som hjälper honom på radiostationen. Har du svårt att röra axeln eller verkar den felställd? Ja på frågan om felställd, sök läkare. Nej på frågan om felställd, troligen en sträckning. Ja på frågan om plötslig uppkomning. Har du feber? Ja, nej. Nej på samma fråga, har du smärta? Han är bra. Rådnad eller svullnad i andra leder? Ja, nej. Ska jag undersöka honom också? Kan vi ställa diagnos på feberfrågan? Kanske reumatisk feber. Det är det lik. Kanske inflammation i axelleden. Talvi? Ja? Jag måste ta en promenad. Va? Med dig nu. Nej, men du ser väl hur det blir här idag. Hej. Ja, det är klart. Du har för mycket och Johnny förstås. Det. Har det hänt någonting? Ja. Vänta! Hej, välkommen! Tack. Hur är kräsan? Mycket bra. Jag har gjort i ordning det vanliga rummet. Fint. Får se när vi börjar? Om 20 minuter. Bra, då hinner jag göra mig i ordning. Är det några här nu? Ja, några har kommit. God morgon allihopa. God morgon. Ja, då klarar jag mig. Välkommen då. Det är från gubbarna. Tack. Tack. Tack så mycket. Vad ni är det för rara. Ja, jag är snart tillbaka, pojkar. Johnny. Mm. Vad letar du efter? Pölsa. Ja, det är här borta. Ska du iväg någonstans? Nej. Ja, du. Nu är det ju dags för syster Katarina igen. Det är bäst att hålla dig undan, Ragnar. Hon gillar ju unga pojkar som dig. Nej, där var det inte. Men vadå? Alla vet ju det. Folk snackar så mycket. Det är bara att säga nej om hon försöker något. Det är inte så enkelt. Hur vet du det? Det var ju bara ett rykte. En kvinna med ett rött kors på sin väska har precis anlänt till Talvis café. Varför har jag ingen aning om? Jag hoppas ingen har blivit skadad. Ring in och berätta vad som händer. Och har ingen ringt inom en minut så... Ta med mig mikrofonen och ta reda på det själv. För så fungerar det nämligen nu för tiden i Radio Nordpol. En minut från och med nu. Hej Camilla. Hej, du har inte skrivit på än. Kom hit. Var är Ragnar? Jag vet faktiskt inte. Han borde vara här nu. Syster Katarina har kommit. Ja, så är det hon heter. Vem är hon? Hon undersöker alla och tar blod och sånt där. Åh, inte på mig. Jaha, så det är fullt med folk där inne nu då? Det är massa gubbar där inne så man kommer nästan inte in. Här. Tack. Det var någon som körde över den med sin bil. Men skivan är helt okej, jag har kollat det. Var det en sol? Nu ska vi gå.
Kom. Mamma, titta vad jag fick av Alexander. Nej, men vi har ju ingenting att spela den på, gumman. Men pappa har. Men pappa lånar ju inte ut sin, det vet du. Här, du kan ta min så länge. Ja. Vad håller hon på med? Vilka båtar för ikväll. Vad händer då då? Vattenceremonin vid Svartkällan, visste du inte? Nej. Först är läkaren och köpning där. Sen åker Johannes och Gunn och hämtar Fader Berg som äter blodpudding där. Sen åker vi till Svartkällan och skickar ut båtarna på vattnet. För att fler ska flytta hit. Förstår du? Kom. Är hon där uppe eller? Hon är där uppe, ja. Hur så? Ja, jag tänkte gå på hälsa på henne. Ta reda lite på vad som pågår här. Alla vet ju redan. Det är ju därför vi är här. Kanske finns det de som inte är här som skulle vilja veta via radio. Ja, du Alexander. Det gör det säkert. Så vad är problemet? Problem och problem. Problemet är väl att ingen lyssnar på dig. Inte? Nej. Hur kan du veta det? Hur många har lyssnat på honom idag? Någon? Johnny. Igår? Det gjorde jag. Ja, Millan, vi vet att du lyssnar på honom. Och det såg vi hur det gick. Ingen annan? Två stycken. Nöjd. Aha, du måste vara Alexander. Har du Ragnar med dig också? Nej. Och jag, Katarina, distriktssköterska. Han dyker väl upp. Jaha, då så. Då kan vi väl börja. Vem ska vi börja med nu? Varför inte du, Alexander? Varsågod. Ska vi gå då? Ja. Hallå? Här inne. Vill inte du också bli undersökt av Katarina? Nej, jag tror jag hoppar över det i år. Alla andra gubbar sitter där inne och väntar, fantiserar. Då är jag väl den enda gubben som inte behöver fantisera här i byn. Trams. Tänk dig upp till motvattnet. Ta upp några öringar till ikväll. Ska jag ha fisk? Faderberg brukar få kött. Nej, inte i år. Man måste våga prova något nytt ibland, Gun. Man måste ingenting. Men gör det då. Hur mår du annars? Jag mår. Bra. Jättebra. Verkligen. Eller, hur menar du? Ja, förra året så var det fortfarande lite nere. Efter skilsmässan. Men det där är på väg att vända nu. Talve och jag har pratat om att flytta ihop igen. Jaså? Vad roligt. När då? När? Det känns bra för oss båda två. Samtidigt. Det var ju goda nyheter, Johnny. Jo men, så är det. Och Ragnar? Har han någon flickvän? Ja, visst. Hur så? Jag försöker komma på vem man var med senast. Senast? Och vem var det innan dess? Nu förstår jag inte riktigt vad du menar. Jag menar ingenting. Men jag är lite orolig för honom. Rent professionellt. Vadå? Har du någonsin tänkt på att Ragnar kanske är oskuld? Ragnar? Mm. Jag är ledsen att behöva säga det, Ragnar, men din bror är en stor förbannad idiot.
Han gillar verkligen att göra narr av mig framför alla. Men å andra sidan, han har rätt. Vad är det för mening med att göra radio när ingen lyssnar? Fullt så illa är det väl inte? Fast det är klart, lyssnarsiffrorna har gått ner. Hur vet man det? Jag vet det. I den här byn finns inga hemligheter. Inte för mig. Har du varit hos Katarina än? Nej. Killa iväg då. Jag nu överdriver det. Det är klart att folk lyssnar. Ja, det var inte något som någon ville erkänna direkt. Nej, vad tror du det beror på? För att Johnny var där. Ja, det är inte bara han. Folk snackar inte med mig. Den här vattenceremonin ikväll hade jag ingen aning om. Folk verkar inte tycka att jag har med deras ritualer att göra. Utmana dem. Provocera dem. Varför tror jag har byggt den här? Vadå? Det blir väl inte bättre för att jag gör det på radio? Har du någon bättre idé? Nej, inte nu. Jag ringer senare. Ja, det är bra. Ragnar? Ja? Har vi någon telefonväxel? Inte monterat. Skulle vi kunna ha en klar till klockan 9, tror du? Ja, om jag börjar nu så. Efter du har varit hos Katarina. Marsch iväg. Okej, jag gör ett försök. De ska få ringa in och berätta själva. Som jag sa. I den här byn finns inga hemligheter. Ska vi slå vad? Och vad? Jag har hört att du och Gunn varje år åker ut och hämtar den här Faderberg. Ja. Till vattenceremonin. Varför gör ni det? Ja, det är någonting vi brukar göra bara. Kan jag följa med då? Ja, jag vet inte. Det är inget att se. Det är en gammal man. Men jag trodde inte det fanns några hemligheter. Eller är det här undantaget som bekräftar regeln? Varför måste du bråka med Alexander hela tiden? Du förstör för mig också. Han är här för att lära mig så att jag kan bli lika bra. Vad kan han lära dig? Kan du förklara det för mig? Allt! Fattar du inte det? Ragnar? Har du någon tjej? Va? Har du haft någon tjej? Har du det? Varför frågar du det? Jag är din bror, jag vill hjälpa dig. Du har aldrig frågat förut. Så... du träffar ingen då? Speciell. Du kan snacka med mig om det här senare om du vill, okej? Okay? Nej, det vill jag absolut inte. Ragnar! Låt inte den där göken sätta för många griller i huvudet på dig heller. Vadå för griller? Passar det lite för någon barn. Jag vet att det verkar som om Johnny är den som vill att vi ska försöka igen. Och jag är den som inte vill. Men det är inte så enkelt. Inte? Han vill att alla ska tro det. Så att jag blir det svarta fåret. Herregud, sätt oss i samma rum i mer än 10 minuter och vi är som hund och katt. Han vet det lika bra som jag. Du är säker på det? Han vet precis var jag står. Det är länge sedan vi hade några hemligheter för varann. Kanske det är det som är problemet. Varför det? Ja, vi är ärligare mot varandra nu än då vi var gifta. Ibland känns det som om vi skulle vara sammanlänkade för evigt vad vi än gör. Jag vet. Kanske han är mannen i mitt liv. Jag vet inte. Hur länge sedan är det din man dog? 8 år sedan, herregud. Ja, han var verkligen mannen i mitt liv. Och ni grälar förstås aldrig? Nej, faktiskt aldrig. Nej, men sluta.
Ja, det är klart vi blev irriterade på varandra ibland, men inga gräl. Det låter förfärligt tråkigt. Jag tror att du minns fel, eller så var ni aldrig gifta. Jo, jag blev faktiskt helt förbannad på henne en gång. När då? När han dog. Kan du sätta upp den här? Mm. Och så de här. Det blir 32. Beata. Mm. Tack för att du räckte upp handen. Johnny är som han är. Någon måste ju säga ifrån. Så du lyssnar inte heller? Du ljög. Jag ljög inte. Jag gillar musiken du spelar. Du Beata. Har du några hemligheter? Vadå hemligheter? Ja, alla har väl hemligheter. Hemliga drömmar, hemliga rädslor, kärleksbekymmer kanske. Du kan väl ringa mig ikväll och berätta om något? Tack du, jag tror inte det. Men... Ringer du då? Nej. Varför inte? För jag har inga kärleksproblem. Men du kommer att lyssna. I wanna get emotional. Gör som Beata, lyssna på Mareld, ett nytt program med start ikväll. Temat är hemligheter. Om hemligheterna som styr bakvattnet. Ring in och berätta dina hemligheter. Det är ändå ingen som lyssnar. Det är bara jag och Beata, en av Radio Nordpols två ordinarie lyssnare enligt en alldeles färsk undersökning. Var med och prata hemligheter, skapa hemligheter och inte minst avslöja hemligheter. Hur går det till exempel till när man hämtar in Faderberg till Vattenfestivalen ikväll i Mareld? Med start klockan 9. Vad fick du inte dit då? Kan inte du följa med? Till Katarina? Ja. Varför är du så rädd för henne? Hon verkar ju jättetrevlig. Det tar bara 5 minuter. Jag ska med och hämta Faderberg. Jag måste sticka nu. Snälla. Vad tror du Faderberg kommer säga när vi tre som kommer? Ja, även han måste vara beredd på lite förändringar. Det där tror du inte på själv. Har ni tid att vänta lite? Säg till honom, det har vi absolut inte. Jag måste följa med Ragnar upp till Katarina. Har han inte varit där än? Nej, han vägrar gå dit ensam, säger han. 5 minuter. Ska han med så får han hoppa in nu, säg det. 5 minuter. Kom. Det är viktigt att, att Ragnar får det där gjort. Kom in. Ragnar, kom in. Jaså, du ångrar dig. Ja, men du får vänta lite. Han är med mig. Jaså? Jaha, men sätt dig då där borta. Jag har saknat dig. Du var ju inte här i morse. Mycket på jobbet. Om du knäpper upp skjortan så får jag lyssna lite. Det var värst vad det slog, Anna. Ska vi ta lite blod också? Hur har du det, Ragnar? Bra. Ingenting som du vill passa på att ta upp när ni är här? Åh!
Sätt dig. Hur de här menar. Ditt blod var tydligen lite för rött för honom, Ragnar. Det är verkligen ganska rött. Bäst att jag hjälper honom. Det gick väl bra det där. Tack för att du följde med. Visst. Hur gick det? Jo, bra. Förutom att jag svimmade. Så det hände inget speciellt? Nej. Vad skulle det vara? Jag tänkte spela in lite. Ja, vänta nu. Men... vänta nu här tills vi ger dig ett tecken. Samma procedur. Mm, okej, okay. Den vanliga. Ja. Nej, men vad trevligt. Ja. Ja. På Mareld ikväll. Kan ringa in. Prata om grannens bil kanske. Slå en signal. Mareld. Klockan 9. Det kommer aldrig att fungera. Varför inte? Ingen kommer att våga ringa. Alla känner ju alla. Ja, inte mig. Ibland kan det vara skönt att snacka med någon man inte känner. Och vem är bättre lämpad då? Du tror man skulle kunna få slå sig ner och snacka lite? Fader Berget är alltid ensam. Under tystnad. Gud vad det skräms. Vad är det? Fader Bergs samlade tystnad. Fader Berg brukar inte säga så mycket. Du, och vad ska de med alla de där pappersbåtarna till som alla sitter och viker? De skickar man ut på Svartkällan ikväll. Jag tänker på någon man vill ska flytta hit tillbaka. Det låter som en gammal ritual, eller? Från 50-talet tror jag. Folk började flytta härifrån. Men Johannes är noga med att traditionen följs. Och det där med Fader Berg då? Ingen åker till Svartkällan förrän Fader Berg varit här. Och undersökt så Katarina och ätit blodpudding. Varför då? Ja, det är så bara. Ju mer jag frågar om det här, ju mindre begriper jag. Fråga inte så mycket då. Jag tänker i alla fall åka dit och se vad det är. Ska du med? Jag måste få den här klar. Okej, vi ses sen nu. Hur lång tid brukar det ta? Bör se på hur långt Fader Bergs tal blir. Tal? Ska Fader Berg hålla tal? Inte han stum? Inte vid Svartkällan. Källa av ljus. Källa av nåd.
av själ. Ge oss kraft från ditt outgrundliga jag. Och när himlen mörknar och själen längtar, ta emot våra skepp av kraft, av hopp. Ty hoppet är den vaknes dröm. Vem vill du ska komma tillbaka vattnet då? Det här måste verka jätteknäppt för dig. Jag tycker också att det är löjligt. Jag tycker inte att det är löjligt. Inte? Nej. Lite exotiskt kanske. Ja, vad händer nu? Ingenting. Enligt sägnen så slukas de av svartkällan under natten. Som ett tecken på att önskningarna har gått i uppfyllelse. Men alla vet att det är Fader Berg som plockade upp dem. Fast när han förnekar förstås om man frågar honom. En del av traditionen. Jag måste kila. Sändningen börjar snart. Jag ska lyssna. Fortfarande inga kärleksbekymmer? Nej. Hej! Vad fint där uppe! Fint ställe! Fast den där Fader Berg, han har bott lite väl länge i skogen om du frågar mig. Ragnar? Vad är det? Vad ska du med? Åh, fy fan! Men det är inte så farligt. Håll upp handen. Va? Håll upp handen! Håll upp handen, säger jag! Tänk att han ger det där talet år efter år. Sorgligt samtidigt på något sätt. Han tror ju på det där. Tycker du det är sorgligt? För alla andra är det bara en tradition som jul ungefär. Men man tror på tomten för det. Jag tror på honom. Ja. Flytta på dig. Kom fort. Ragnar och Sheila in i studion. Kom. Dumma. Få se. Har du ont? Få se. Nej, det är ingen fara. Alexander, kan du springa över ditt halvby och hämta min väska? Jag måste sy det här. Ja, ni andra, ni får vänta lite. Så, kom då så går vi. Jaha, då var vi ensamma till slut. Vad är det som har hänt? Radiogeniet har lyckats skära fingrarna av Ragnar där inne. Först Camilla, sen Ragnar. Men även tur det nästa gång. Eller otur. Du är inte klok i huvudet, Johnny. Vet du det? Vem av er var det som skickade ut en båt efter honom förra året? Va? Jag vet att du har undvikit mig hela dagen. Nu har vi några minuter här att reda upp det. Kommer du ihåg vad vi kom överens om förra året? Inte riktigt faktiskt. Jo, vi sa, för att man ska må riktigt bra så måste man se till att man sköter om sin kropp. Se till att den får vad den behöver. Vitaminerna? Nej, Ragnar, jag pratar inte om vitaminerna. Något annat som är viktigt för ens välbefinnande. Någonting som både kroppen och själen behöver. Så det... Har du gjort det, Ragnar? Så det blev inte av i år heller.
Har du talat om det för henne? Vem då? Du har haft ett helt år på dig. Du måste bli av med den där Ragnar. Förstår du det? Är du rädd för mig? Visst vet du att jag bara vill hjälpa dig? Det går inte. Du kanske inte vill ha mig. Bara att du säger det. Nej, det är inte det. Någon gång måste man våga hoppa. Nästa år, vem vet, jag kanske inte här. Jag kanske inte kan hjälpa dig. Jag åker inte förrän sent ikväll. Det är ditt beslut. Ja, allt är bra. Ragnar överlevde. Och eftersom så många är samlade här så skulle jag vilja passa på att tacka er för att ni som vanligt ställde upp som mangrant. Och det är ju inte helt säkert att det blir jag som kommer hit nästa år, så jag skulle vilja ge er en stor applåd. Tack ska ni ha. Ragnar! Du, nu måste vi skynda oss om vi ska hinna få växeln klar. Kom! Då ska vi se. Hoppas att det ska smaka. Fisk! Ja, Oskar ville pröva något nytt i år. Vanan är den bästa läromästaren i allt. Människolivets högsta överhöghet. Jaha. Försök att säga det till Oskar. Vi sitter där inne om det är något mer du vill ha. Jag hörde att det var lite bråk nere på kaféet idag. Mellan Johnny och Alexander. Det tar ju tid för dem att vänja sig vid varann. Johnny är ju van att vara ensam, tupp i hönsgården. Ja, förlåt mig. Det är ju bara ett uttryck. Ni förstår vad jag menar. Han pratar för mycket. Ja, var är han någonstans förresten? Deras nya program. Talkshow. Mm, vad är det? Pratshow. Mm. Folk ringer in och pratar. Ännu mer. Kära lyssnare, ni har fortfarande chansen att ringa in till Marend. Om det som håller er vakna just nu. Om molnen som får er att inte vilja stiga upp om morgonen. Ring in, prata en stund, kanske klarna något. Vi ska göra så gott vi kan i Marend. Skam den som ger. Ragnar? Va? Vad tänker du på? Ingenting. Du, det låter kanske konstigt, men du, är det någonting mellan dig och den där syster Katarina? Varför undrar du det? Bara någonting, en känsla jag fick. Nej, nej. Så är det inte. Märker det så? Åh, vi har fått vårt första samtal till Mareld.
Du ska vara välkommen, hallå? Hallå? Ja? Jag undrar om du kunde hjälpa mig. Ja, vi ska göra så gott vi kan. Vad vill du prata om? Prata och prata. Jag har blivit stående här uppe vid Björkdal. Det är inte så långt från er, va? Du har blivit stående? Ja, med bilen. Bensinen är slut. Ni skulle inte kunna komma upp med en dunk eller så, ja. Hörde att man kunde ringa och få hjälp eller vad ni nu sa. Hallå? Ja, vi ska se vad vi kan göra. Björkdal, sa du? Blyfritt. Förlåt? 95 oktan. Blyfritt. Okej, vi är på väg. Hej då. Ja, som ni hör så är ingenting omöjligt i Mareld och ni kan fortfarande ringa till oss ända till midnatt. Men hörni, bara ni med spruckna drömmar, brustna hjärtan och fulltankade bilar. Vi har ett plan att passa. Tack för kväll, Oskar. Det var utsökt. Och lite annorlunda med fisken. Ja, jag hoppas du inte tog illa upp. Nej, nej, inte alls. Tradition, det är ingenting med slentrian att göra. Ja, tack för en trevlig kväll. Som alltid. Han har somnat. Jaså? Ska jag väcka honom? Nej, nej, nej. Låt honom sova. Låt honom sova. Men båtarna? Ja, de kan vi hämta imorgon. Det är så lätt att överdriva. Tack för kväll. Då får vi ta den här vägen. Vi har någon på tråden där ute i natten. Hallå, du har kommit till Mareld. Jag är kär. Yes! Grattis. Någon som jag aldrig kan få. Jag har älskat henne sedan jag var liten. Vet hon om det? Nej. Tänker du berätta det för henne? Aldrig. Varför inte? Hon skulle bara skratta. Varför tror du det? Jag tror hon älskar en annan person, fast de är skilda. Ändå har jag gått och väntat på henne på något sätt. Inte blivit kär i någon annan. Hon är som en propp i hela systemet. Men du älskar henne? Ja. Tror du hon skulle bli glad eller ledsen om hon visste att hon satt som en propp i ditt system? Ledsen antagligen. Så, om du inte går vidare med ditt liv så gör du både dig själv och den du älskar ledsen. Så kan man ju se det. Varför jag ringde var för det finns en annan kvinna. Jag vet inte... Jag har inte så mycket erfarenhet, men hon... vill liksom vara med mig. Och vad vill du? Jag menar, hur ska jag veta om hon menar allvar med vad hon känner? Radiohistoria. Det kan man aldrig veta. Det enda man kan veta, det är hur man själv känner. Om man ens kan det. Det är alltid en chansning. Hon, den andra kvinnan, sa att hon inte var säker på att hon kunde vänta längre. Jag är rädd att jag missar chansen. Finns det ingenting du kan göra för att få den här andra kvinnan att komma tillbaka? Jag vet inte. Kanske. Gör det. Tack för den här gången då. Lika trevligt varje gång.
är många som ringer in just nu, men innan vi fortsätter med nästa samtal så sätter vi på lite mer musik. Jag visste inte att du lyssnar på mina program. Det är många som ringer, det är kanske bäst att det går. Det kan vänta. Kom in. Du visste hela tiden att det var Ragnar. Och du är proppen. Det är märkligt att någon kan älska en hela ens liv utan att man ens vet om det. Men det var fint det du gjorde. Har du 2 glas? Ja. Jag tänkte att du var törstig. Jag valt bara blanda. Från Svartkälla. Mm. Jag kommer tillbaka vattnet, Alexander. Och du stannar här länge och babblar. Thank you.